en underbar morgon. Hej Alessandro, har du sett att du ska bada i isen idag? Vi ska bara slå hål först. Ah. Tacka för den här fantastiska responsen på våra nya vlogg. Holmgren kommenterar. Wow, så mycket härliga, goa, varma, positiva kommentarer. Och så många som har börjat prenumerera. Vilken sensation, vilken succé. Värmande, värmande. Apropå värmande, nu är det dags för oss att gå in i bastun. Mm. Ska de fortsätta följa också, eller? Det är klart vi ska fortsätta följa. Holmgren kommenterar på YouTube. Mm. Två avsnitt, här kommer det tredje. Mm. Waldner, Strömberg, Andersson. Och Holmgren. Och Holmgren. Och Holmgren. Tur att man har en producent. Ska du dricka sen, Alessandro? Nej, det ska du inte. Jag ska visst tvätta basten med. Ja. Nu ska vi se på hans muskler. Följ hela programmet så ska vi se om det blir några italienska muskler så småningom. Ja. Oj! Wow! 140! Ska vi knacka hål i isen. Ta från din vinklass, jag ser lite vältränad ut nu. Okej. Okay. Åh, vad härligt. Så går vi runt kring det nu i stan. Så, nu har jag bäddat för er kamrater. Det är viktigt att man doppar huvudet också. Håret, ja. Håret, jag har alltid sagt det. Fast där. Oj. Jag vill bara visa. Underbart. Känner som en ny människa. Det här kan inget coronavirus överleva. Aldrig lider. Nu går vi in, grabbar. Jag bråttom, grabbar. Så, Mattias. Åh, herregud. Fasen. Fan, det går ju inte att stänga den här jäken. Ja. Trots allt tekniker, Alessandro. Så, nu gick det. Oj. Jösses. Oj. Oj. Ja, vi hann Alessandro, det var på målsnöret, men vi hann. Och medan vi sitter här och väntar på gäster till Holmgren möter så har jag en undring. Vem skulle ni vilja se sitta i den där stolen och bli intervjuad i Holmgren möter? Skicka in förslag till Niklas Understedt Holmgren, Twitter, niklasholmgren.nu, hemsidan, eller holmgren.niklas på Instagram. Mm. Men du vet, de kan kommentera också på YouTube nu. De kan kommentera på YouTube också. Holmgren kommenterar på YouTube har vi också. Mm. Härligt, härligt. Nu kommer det en svensexa. En svensexa från Norrtälje. Skensexa. Skensexa. Vad skulle de kalla det? Ja, skensexa. Det är inte den viktiga svensexan. Nej, ingen svensexa. Nej. Jarl Mattias Backlund, född den 23 april 1980 i Norrtälje. Välkommen till Solna. Ja, men tackar. Vi är uppväxt
På Titanvägen, detta klassiska radhuskvarter. Ja, men klassiskt radhuskvarter. Spela innebandy på gatan och ja. Vad jobbade mamma och pappa med? Pappa, vad gjorde pappa då? Mm. Jo, men han var ju, han var byggare, anläggare. Och sen jobbade han på fängelse tror jag. Ja, mycket när man var yngre, absolut. Ja, mamma tandsköterska. Hur bra skulle jag säga att Norrtäljes lag föddes 1980 var? Hur bra var ni? Ja, vi var ju uppenbarligen bäst i Uppland då, i alla fall, det året. Ja. Nej, men framförallt spelat för att jag tyckte att det var roligt. Vilket är ditt favoritavsnitt av Holmgren möter? Du har ju gjort några poddar, ja. Jag säger så här, nu är jag diplomatisk. Jag säger att det är många poddar som du har gjort som är väldigt intressanta och roliga att lyssna på. Så jag väljer inte någon. Nu är det så att du ska gifta dig. Hur träffades ni? Och vad såg hon hos dig? Ja, det kan man ju undra. Jag vet hur vi träffades var nog, det var nog jag som fick upp ögonen för Josefin. Vi gick ju i samma skola, eller samma gymnasium. Däremot så fick jag nog upp ögonen för Josefin på skolbalen. Varför har du tagit så oerhört sjukt lång tid att komma till skolan? Vi ska fylla 40 år. Vi vill ha en fest när vi fyller 40. Och så vill vi samla allihopa. Och då tänkte vi att då slår vi liksom två flugor i en smäll och gifter oss också. Lycka till. Tusen tack. Vad roligt. Vad roligt. Tack så jättemycket. Det är många som har suttit. Ja, det är det. Ja, Mr. Magic suttit. Han var, ja, visst. Till och med Buttra Molnet, Lasse Falk har suttit där. Buttra Molnet, Lasse Falk. Jag tror inte, va? Nej, du tror jag verkligen inte. Sparat och klart. FIFA-turneringen? Ja visst jäklar. Finns det inte Surbrunnsgatan? Det är FIFA-turnering som jag ska kommentera. Det ska tydligen vara City mot Liverpool. Bara en sån match, vilken fin match. Kom nu. Och förresten. Vi ses i nästa vlogg hörni. Ha det så gott så länge. Hej hej. Glad påsk! Vad händer här då? Oj, så nu är det extra jobb. Det är Red Bull nästa nivå med New Black, vet du. Jag ska vara programledare och kommentator, det är mycket att göra. Jag får dricka lite här, tror jag. Ja, vi börjar snart. Vi rullar runt i Södermalmö, vår feta bil. Jag lovar er, ingen kan ta våran stil. Vi hänger kan sneakers, lite fucking swag. Rolex på armen och Gucci duffel bag. Hej! Tjena, Rickir, hela vägen från Umeå och Drilo, hela vägen från Husby. Varsågoda, välkomna. Tack så mycket. Var ni imponerad utav det här smartprovet, tycker jag? Det lät som ett... Oh, nice. Vi har en kultur av det. Spelare, det är Karlström, det är Tjeck, det är Fricke och det är Drilo som sitter och spelar. Och det är grapparna som leder. De vann den första matchen 0-0 i den här. Vinner de den här halvleken så är de mästare i FIFA. Då är rapparna bättre än fotbollsspelare i Sverige på att spela FIFA. Det är en enorm press som ligger. Ja, där kommer målet! Det är Mané. Håll ett öga på Mané, sa vi ju. Och vad händer? Fin boll fram till Firmino. Firmino! Firmino skjuter! Det är täckt! Salah skjuter! Vilken räddning! Retur! Det är mål! Rappan har gjort mål! Vad är vi kvar? Nu gäller det. Karlström, check! Karlström, check! Nu får ni bara jobba. Nu får ni visa vad ni gjorde. Vad ni tog fram på idrottsparken i höstas. Nu gäller det att göra mål. Det är bara 5 minuter kvar. Det är Liverpool som går för 2-0. Och för seger i Red Bull nästa nivå med New Black. Det är faktiskt så. Det är inte långt borta nu. Det är 3 minuter plus stopptid. Och här har vi Filip. En lopp i mål! Har ni sett på marken? Det är Keita. Oj! Anfield dansar. Salah är tokig. Van Dijk är tokig. Rapparna kan inte sitta still. De dricker vilt. Fricke. Oj. Rapparna slår i fotbollsspelarna.